Holdingbolaget Carnegie och den skuldsatte finansmannen Mats O. Sundqvist la idag fram ett gemensamt förslag om hur tvisterna om Sundqvists skuld till dotterbolaget Carnegie Investment Bank ska lösas. Syftet är att holdingbolagets ägare får tillgångar i Sundqvists fastigheter samtidigt som Sundqvist själv kan fortsätta som företagare. Enligt uppgörelsen ska också skattebetalarna få tillbaka de pengar som satsats.